Har du tagit bild på dem? Jag filmar. Men ni ska sjunga. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i hundrade år. Jag viska han leva, jag viska han leva, jag viska han leva ut i hundrade år. Ett frifalligt leve! Hipp hipp! Hurra! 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 Jag kan blåsa fortfarande. Jag kan blåsa fortfarande. Var ska du sitta, Pirjo? Jag sitter där någonstans. Nej, men sätt dig. Jag vill sitta. Det finns en del stol. Jo, jag vet. Nu vet jag inte det här mängden kaffe, hur mycket kaffe. Det räcker. Du måste ta mjölk också, Pirjo. Inte så mycket kaffe, mjölk måste också in. Akta Gonzalo, han dricker bara te. No, ja, ja, ja. Pascal dricker allt. Ja. Han äter, allt. Piraya soppa, krokodil soppa, han äter allt. Där finns det grädde. Ja. Passa på, Rotan. Du får inte använda handen, är det du som ska börja, då får du använda kniven. Okej, okay, jag ska skära på tårtan, ni ska filma. Vänta, jag ska sätta på lampan. Jag ska ta bort dem här.